Hej och gott folk, jag sitter på jobbet och jag ska snart sluta. Jag sitter här med Lisa. Hej. Och vi och Nathalie som är lite sen. Vi sitter och dricker lite vin här och äter lite nötter. Vi ska gå på restaurang och sen ska vi gå på vad, Lisa? Vad ska vi gå på? På en reading på Playhouse. Och den heter? Summer 1976. Vad handlar det om? Hej! I am here. Hon är här, partiet kan börja! Åh, kul att se dig. Vi var precis på att prata om att, vad handlar föreställningen om? Oh. Om två kvinnor i USA på 70-talet. Som träffas typ på en playdate, alltså barnen ska leka typ. Och så lär de träna varandra genom det där. Och sen så typ att så här, kvinnlig frigörelse och typ kvinnlig vänskap. Skrivet av? Ett av dem, jag kan kolla. När var du senast på en pjäs? En ren pjäs? Mm. Jag var på Dramaten i somras, kanske. Är du inte stängd på Dramaten under sommaren? Ja, men våras, alltså så här. Ja, vad såg du? Ja, jag kommer inte ihåg. Så det gjorde ett intryck? Nej, men jag gick med en kompis som fick biljetter. Det handlade om två familjer som... Där deras barn... Okej, jag vet precis. Romeo och Julia. Så, vem har skrivit den? Han heter David Ayburn och den hade urpremiär i april i år på Broadway. Oj, vilken teater? Fuck, Jocke. Och den hade premiär på Manhattan Theater Club. Mm. Och det var tänkt att det skulle gå off-Broadway först. Mm. Men så fick de Broadway. Så det skulle gått haft premiär ett år innan, men så fick de Broadway. Så då blev det 2023. Ah! Men går den fortfarande? Jag vet inte, men jag vet att den var nominerad till Tony Award. Oh. Oj, men då är den ju bra. Ja. Alltså för bästa skådis ska bästa säga. Okej. Okay. Ah, ja. Vem? Någon av dem som spelade i två karaktärer, så någon av dem. En av dem var två. Googla själv, Jocke. Jag kan ju inte fullt sjå med upp. Nej, du är vit man, det är det du är. Mm, just. Hej, och nu ska vi gå på vietnamesisk restaurang och käka vietnamesisk baguette. Ja. Du har träningsverk? Det har jag. Har du tränat? Idag har jag tränat, men träningsverken är från... Har du tränat idag? Ja. På gym? Ja. Vilket gym? Sturebadet. Du har simmat lite. Nej, jag har inte simmat. Jag har lyft vikter. Marklyft och stång där. Okej, det var ointressant. Här är vi. Klara Gamla Brogata tror jag den heter. Och Saigon Baguette som är ett favorittillhåll. Tack snälla. Så det här är första gången. Oh, det här är min baoban. Och det här är första gången du äter en banh mi. Ja. Det här är ditt ansikte innan. Det här är ditt ansikte efter att du har smakat den. Smaka bröd. Nej, det där säljer inga biljetter. Mm. Nathalie, skulle du rekommendera Saigon baguette till kanske en moster eller något som är hungrig. Ja, 100%. Paket chicken. Det här är nytt. Jag tror att det är nytt. Jag kommer att säga att jag kommer att fråga folk om det är nytt. Hej! Det där är nytt, va? Det är uppbyggnad liksom. Ja. Öppnar den precis. Nu för en gångs skull. För första gången på en reading så är det platsbiljetter. Heter det inte. Men förut har det varit fri sittning, men det är det inte längre. Och vi ska ta ett glas win. Och någon är winsugen. Så vi tar ett glas vin efteråt kommer vi på. Spännande. Ja. Mycket folk. Handlingen för Nathalie en andra gång. Jag gör en tredje. Det där är min teaternamn. Det är över.
much. Thank you. If you, we are so curious to hear what you thought about it, so if you wish to stay and tell something or ask questions, you're welcome to just join us on the stage and have a chat. Or if you want to go home, we will also email you, so you can let us know what you thought via email as well. So please share your thoughts and reflections, etc. Thank you so much. Coming readings, we have on October 23rd, everyone. Det var jättebra. Luftkonditionering fungerar inte, så man var lite svettig och lite varm. Lite. Så nu sitter vi faktiskt i, inne på... Hej! Och vi har bestämt att vi ska ha en... Du ska ha en whisky sour. Jag ska ha en gin och tonic. Vi står utanför och bara tar luft och försöker bli iskall. Det var väldigt... Det var en fantastiskt bra föreställning. Reading och en jättebra pjäs. Och väldigt bra läst. Men det var så varmt så att, och syrefattigt för att det inte fanns en luftkonditionering. Så att man verkligen, oj vad det är kämpigt. Dags att gå hem. Vi stängde stället. Vi stängde Playhouse. Okej, okay, nu måste vi bara fråga, vad tyckte du? Tyckte det var jättebra. Första gången du var på Playhouse. På en reading. Ja. Ja, Playhouse har jag varit på. Vad tyckte jag du? Jag tyckte också det var jättebra. Det var också min första reading. Så att vi ska... Det var något annorlunda. Så vi kommer gå på de andra readingarna? Mm. Allihopa. Hej och nu har jag sagt hej till Nathalie och Lisa. De hade jättetrevligt. Det var första gången de var på reading. Nathalie nickar till lite grann. Inte för att hon har koncentrationssvårigheter utan för att luften var så dålig. Men... Det var en väldigt bra pjäs. Jag hoppas att de sätter upp den, för det här vill jag se. Väldigt bra skådespelare. Väldigt bra regi. I den mån det liksom var en regi. Ledning kanske man ska säga. Och en väldigt, väldigt bra pjäs. Handlar liksom om vänskap. Och två kvinnor. I två liv där det inte händer speciellt mycket. Men väldigt, väldigt bra skriven. David Auburn. Han kan. Tack för att ni följde med på teater. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man med? Dela. Det gör att andra hittar och jag blir lite glad. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt? Så kommentera det här nedanför i kommentarerna, så svarar jag lovar.